Ja men goddag idag, jag är tillbaka med lite mer GTAV. Och ja, idag kör jag lite story mode. Tänkte bara fjanta runt lite grann så får vi se vad som händer helt enkelt. Trevor, du kan inte sikta när du är så här full. Kom igen. Min bro. Det kan sångmannens bro. Okej, det blir respekt. Fan, galen man springer runt med kalsonger och sniper på en bro. Det här känns lite... Min bro! Hör ni inte vad jag säger? Frukta kalsong... Okej, Fido, hämta den nu då! Kom igen! Hur kan du inte hämta den i vattnet? Kom igen, kan du inte simma? Jag tror du hade lärt dig att simma. Det är inte så svårt för dig, det är bara att röra tassarna lite grann. Kom igen, glid fram. Jag måste flytta dig till andra sidan vägen. Åh, tjena, jag håller på lite att flytta där. Han bara körde rakt förbi. Vad är skit jag? Sådär. Kan ju inte ha dig ligga på den sidan av vägen. Det är ju ingen bra. Det här blir mer lagom, va? Sådär. Det var inte alls jag som gjorde det. Jag lovar. Vittnen, dö! Ingen får veta vem det var. Sådär, ingen som vet. Så kan det vara. Sticky bombs. Till alla, det finns gott om. Ni behöver inte vara oroliga för att inte ska få någon. Sådär, jag sa ju det. Ni behöver inte vara oroliga. Kom igen. Alla ska få vars. Nej! Okej, det är lugnt. Det är lugnt, jag bröt på nacken. Nej. Fan. Varför var jag tvungen att ramla ner? Tänk på att jag har Fido. Och så pickar du finger. Varför pickar du finger för? Kom hit. Kom igen, shop. Dödande. Döda den hund! På henne! Anfall! Vad gör du? Du är totalt värdelös! Stå inte där med tungan rakt ut! Kom igen, du skulle ju anfalla kärringen, det var det vi sa! Ni kommer aldrig ta... Va? Hur fan kunde jag överleva? What the fuck? Jag är odödlig! Haha! Jag är odödlig! Fuck you guys! Jag är helt odödlig! Okej, ta det bara lugnt. Ja, jag har full koll. Utters taxi är alltid till din tjänst. Jag lovar, ställer upp i både om det regnar och det snöar och det är sol och... Oavsett om det är knarkare jag ska hämta upp, vem det nu än är. Är det knarkare? Ja, verkar som det. Ja, tjena, läget. Sådär, så går det när man åker med Utters taxi. Och det finns en bonus också som jag tror inte du vet om faktiskt. Och ja... Sådär, det är min bonus, helt enkelt. Tack så mycket för dina pengar. Ha det bra, tack för att du åkte med Utters taxi. Jag har en hund bredvid mig. Kom igen, polis, vad ska ni göra? Vad ska ni göra? Ingenting. Kom igen, stanna där, perfekt. Så där kan det gå, så kan det gå. Kom igen! Jag är mäkt... Oh shit! Vad fan händer där? Hör du, leoparden, kom igen. Vad är det för jävla kläder? Hur kan du ha sådana där kläder? Kom hit när jag pratar med dig, kom hit. Nej, kom hit. Okej, alltså det här menar med att inte visa respekt för andra människor. Kom hit, sa jag. Kom hit. Ta den här. Det är för sent nu, jag sa ju det. Oh shit. Ja. Oh. Alltså, är det bilkö? Sådär, jag bara hjälper dig med kön, tänkte jag. Sådär, ingen mer kön. Det är bara att köra nu. Se, det funkar, han kör ju. De hittar inte mig. Vad fan gör du? Du behöver inte köra igenom alla staket och sen rakt upp där. Nu har du ju fastnat där. Nu har du ju fastnat där. Jag kan hjälpa dig dock. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag sa att det är lugnt. Jag hjälper dig. Sådär. Nu kom ni loss va? Eller? Du borde sluta käka munkar och sånt. Fetto. Min traktor. Vad fan håller han? Oh shit. Vad fan gör han för något? Låt mig vara, jag vill bara ha min traktor. Låt mig vara.
Nej, det är en bäck här. Inte hit. Inte hit. Nej. Okej, det är lugnt. Det är inte lugnt, jag sitter fast. Nej. Okej, jag hoppas verkligen du diskar ordentligt nu. Jag hoppas du verkligen har koll på det här. Det är fortfarande skitigt. Kom igen, använd lite vatten också. Hallå? Vad betalar jag dig för egentligen? Ja, men du måste diska tallriken. Du får inte betalt bara för att liksom stå och gno in det där jävla diskmedlet. Kom igen, använd vatten också. Jag kan inte fatta varför var det bra personal? Kom igen. Ja, ur vägen. Åh, sorry. Jag vet hur du tänkte på din hälsa och allting. Kom igen. Det är bara upp igen. Ja, jag tror att där är min fru. Hon överlevde tydligen. Bra. Var försiktig nu, okej? Okay? Stå inte i vägen när jag åker. Här. Stanna bilen. Va? Vad fan var det? Jag slängde en stickybomb på den ju. Okej, okay, visst. Kom tillbaka hit. Så där. Tack, nej. Oh shit. Ur vägen. Ur vägen. Det är kaos. Flyg! Haha, James Bond style. Det är Tivoli, jag åker bil här om jag vill. Oh! Men, jag hoppas ni gillar den här GTA-videon i alla fall. Det är ganska kul att köra GTA-V då och då faktiskt och fjanta runt. Jag brukar lägga upp GTA en gång i veckan för de som inte visste det också. Jag tycker det är en bra balans. Alltså, det blir för mycket om man bara pumpar upp hela tiden med GTA liksom. Men ja, jag hoppas ni gillar videon helt enkelt. Så får ni ha det så bra. Så ska jag bara spränga den här snubbarna först. Lite gängsprängning! Woho! Ja, ni får ha det så bra helt enkelt. Så hörs vi i morgon igen. Hej då.